Var har du varit? Var fan har du varit, sa jag? Tänker du bara ligga där? Hör du vad jag säger, din jävla fitta? Jag vet fan vad du har gjort, din jävla hora. Vad tittar du på? Jag tänkte på annat. Får stänga av om du vill. Fråga mig innan du går någonstans, hör du det?